All right, mina vänner, vi är tillbaka med vägen till Unreal. Jag vet inte om detta är avsnitt nummer 4 eller 5, men vi ser upp till Diamond och vi har med oss min bror Viggan uppe. Ni ser han här. Kan du le lite, Viggan? Hello! Så gilla videon, prenumerera på den klockan, kasta den i Sport Creator och allt det där. Så kör vi. Som ni sett nu så har det blivit mindre videos på kanalen och det är för denna säsongen är bajs. Så förmodligen så kommer jag fortsätta att släppa mindre videos nu. Tills de löser problemen eller tills jag hittar något annat som är kul. För att jag kan inte spela in 5 videos i veckan när det är samma sak om och om igen. Alltså. Så att kommentera vad ni vill se på kanalen. Så kör vi, Viggan. Första ranket på veckan nu, eller? Ja, det är det. Alltså, jag spelar inte heller den här säsongen för jag tycker den är så tråkig. Det borde inte vara så lökigt än. Jag landar här, Viggan. Jag försöker landa upp i topparna. Mm. Jag fick jättehög landning tydligen. Någon lär ju landa före dig, eller? Mm, jag är rätt hög. Det är ingenting här. Inga jag fick vapen. En bra vapen. Jag kommer döda han under dig nu. Det tog han nu, ja. Nej, han gick in. Han sticker nittet. Nej, det är sant. Väljer nej, det är sant. Var det shotgun, eller? Nej, du tycker inte upp en shotgun, eller? All right, nu tar vi bossen. Det är någon som steppar här. Ja, här. Han är inne här. Han är under oss precis, är du med? Han är här. Han är där. Han är under här. Jag kommer döda den strax. Ja, ja. Skjut. Ah! Nej, det är min. Då får jag medaljongen. Ah, nej, något får du välja och ge. Vapnet eller medaljongen. Du får medaljongen snart. Jag som får upp själv. Vi tar bilen, va? Alltså det är ju det. Varje video är bil. Hitta en bil. All right, nu har vi maskinism. Den här nya AR:en är bra i var. Alltså grå skjuter hur rakt som helst. Ja, nu kör vi. Aj, vad fan hände? Bilen körde över mig. Jag kommer nu, Viggan. Let's go då. All right, YouTube. Viggan har tagit de tre. Okej. Okay. Kolla vad jag har genom denna nu. Det funkar inte längre. Det funkar inte eller? De patchade tror jag. Denna skjuter ju snabbt om innan så det gör inget. Den nya har en YouTube. Använd den alltid. Med red dot och laser. Då är ni vinner varenda fight. Ser det vi viktigaste någon är red dot och laser. Kan du smälla den? Den är smäll. Jag hopp av. Vit, död. Lever du? Där kommer 2 till. Ja. De flyger på dig. Nej. Dallen. Jag är död. Jag ser inte han. Du kan bara softa. Det är toppe. Jaja, jag sköljt dig. En hela fullt här och en är nere där. Alltså jag gjorde någon 1-2-P. Knockad. Där borde du pusha nu. Pusha han här. Jag har knockat polan. Var är han? De är nere här. Nice. Oh, snyggt. Nice! Lite kills nu då, YouTube. Nice. Alltså, han stod och skulle kasta HP till sin polar instadog. All right, allihopa. Lite mer points. Är det folk där? De sitter då? I bilarna! De är AFK i bilen. Ett HP han som kör. Ett HP. Det är en som är bakom mig. Döda, har du han knockat, är kvar eller? I bilen! Men han du knockar, va? Ja, han är kvar i bilen! Nej, han ligger här, idiot. Eller? Jo, där. Han kan inte vara kvar i bilen. Han är kvar i bilen! Alltså, detta, nej! De dör nu. Nej, jag dör. Backa, jag kommer döda dem. F-fad. Jag ska bara ladda. De där smälls, ja. Knock! På han.
död. De satt kvar i bilen. Varför alltså, gör alla det? Jag fattar inte varför folk är så dåliga nu. Det känns som att folk rankar mycket mer nu tack vare bilarna, eller? Ja. Uff, vi kan landa uppe på, ja. Ja, men det är ingen här. Jo. Där. Han sticker alltså. Gitarr efter, han är, efter. Han är. Det är en till. Han död, va? Nice. Ja, men efter han, jag kommer efter han andra. Ja. Var flyger han? Han är här nere. Ja. Här ser du han. Det flyger upp två. Jag hoppar iväg. Vad drog du, Viggen? Deglen, gillar du Deglen? Nej, inte nu. Det är någon som skjuter. Ja, jag vet, ska se. 40-50, åh jäklar vad den här är bra! Från det avståndet. Akta, de har bowen, 68, de är dåliga. Ska vi gå upp på dem igen då? De är uppe. Han död. Död. Han var solo. De är döda. Här, kan du döda folk här nere? Jag har en fisk nu. Jag skjuter på bilen. Ja, den smälls nu. Där smälldes den. Nej, jo. Ska vi hoppa ner på dem där nere då? Kör. Vi kan hoppa iväg sen. De hoppar iväg en. Efter gitarren. Ja, jag hinner inte det. Jag hinner. Nej, det är fler folk här, Kevin. Ja. Crackad. Efter han. Här, kolla här. Du hinner. Nej, jag hinner inte hoppa in, eller? Jo, den är kvar rätt länge. Ja. Det kommer fler nu. Han är inne i huset. Jag kommer in här. Han är inne i huset, där han. Han gitarrade igen, in i huset. Den till i huset. Alla gitarrar. Det är träffad. Här på mig. Död. Nice, han andra under här. Han andra var ja, här. Ja, han dör där. Vänta. Den andra var här nere någonstans. Alltså, i huset? Nej, alltså han jag ser hans step. Här, springer han. 25. Nej, han är cracked. Han är låg. Kolla vad han tar vägen nu. Jag flyg med. Vinner matchen. Bara den röda skinnet då, du rör nu. Nej, jag dödar inte någon. Han hoppar iväg. Han borde vara här ju. Han hoppar iväg med bil. Här kom bil. Iväg med bil. Träffad. Jag träffar han med. Vi träffade blåa. Han är solo. Träffad. Död. 60 bit. Var polar han? Han kommer med gitarr på mig, tror jag. Här. Gitarr på mig. Aj. Ja. På mig. Ja, jag kommer. Träffade 45 där. 23. Jag behöver skott, Viggen. Har du mycket, eller? Jag håller på att ta slurpack. 45. Har du skott om jag kommer till dig? Ja, jag har en del skott. Ja, 170. 120. 23. Okay, 23. Ett HP. Ah, han diglar mig. Ja. Han är ett HP, Kevin. Jag ser. Oh, wow. De håller mig stenhårt här, du. Varför gjorde den? Ja, vänta. Jag ska dra heal, bara. Nice, jag trippelinkar! det här nya mig. Vapnet, alltså ja, ni måste köra detta, YouTube. Nej, inte digel. Ja, du tog med trippel, ja. Den nya aren. Här är den sista. Han går upp med handskar på mig. Ser du han? Han crackar. Oh my god! Detta vapnet är sjukt. Och... Ta det du behöver, då. Är det till krona? Det är den du kan springa igenom om inte jag ska ta den. Okej, det är vi mot 6 stycken. Här är någon under oss. Där har du. Men wow. Kolla det bara. Där har du, Kevin, där. Ja, här, i vattnet. Ja. Jag skjuter på dem. De är bakom berget. Hoppa upp på berget så har du height. Alltså, är de skybase? För att jag inte på som här, ser. Här är en. Kom. Där. Jag såg steps här någonstans. 56 cracked. De är splittrat. Det är två solos.
Här är en Kevin där. Ja, du kan döda han. Under bron. Oh, 40-45. Oh my god, alltså jag bara sköt. Var det han? Ja, alltså den här nya vapnet är sinnen. Här har du en också. Det är sista. Nej, det är du kvar. Nej, det är du kvar. Då är det en duo där under bron. De är gitarrar, va? Ja. Skjut ner den. Ja. Ha? Han död. Har det gött? Jäklar vad den smattrade nöje alltså. Ja, skojar eller? Jag ser sista. Han flyger. Rackat. Ett HP. Nice. Vi ska se poängen nu allihopa. Vi går nog upp mycket på denna. Vad fick vi? 24 kills typ? Ja, det fick vi nog. Nice där, YouTube. Ja, platt är inte så lökigt. Det är elit sen när man kommer med såna lobbies. Jag hade 10, du hade 14. Ja, men vi ser nu. Och jävla 57%. En match till så kommer vi nå Diamondet. All right, då kör vi match nummer 2. Nu ska det bli Diamond. Se om det borde vara lika lätt nu med. Frågan är om Diamond är samma med. Är det elit sen som blandas upp? Eller kan man möta Diamond? Eller är Diamond med de högre klasserna? Begann. Vad sa du? Diamond? Ja, när man är Diamond spelar man med Elite, Champ och Unreal. Nej, men jag kommer. Nej, jag skjuter! Nu är jag låg. Här, kom, ta mig! Knockad. Kom han. Han är ju... Han är lost. Nej, kolla nu. Nej, du måste ta mig. Jag håller koll. Han är jättelåg, han har ett HP. Kommer. Så, det var lost. Ja, jag vet. Jag ska springa kappan nu. Det är bara en bot. Ja. Vart? Där ser han. Han vet. Han har ett. Det är inte du! Det är en annan spelare! Jag trodde det var du. Vi kan ta bossen. Och du är någon annanstans. Men vad? Jag trodde du kom med bil. De tar bossen nu, jag är död. Fan, jag trodde inte du var... Alltså, sa du att du lämnar staden? Ja, jag sa jag är iväg och lutar här nu. Jag behöver hitta en medic. Nu bara 5 HP. Nu kommer andra bossen dit med. Så ta mitt kort och dippa och ressa mig. Dra bara en riktig U-sväng och bara dippa. Ja, jag trodde det var Viggans kom med bil. Jag bara sprang runt och fortsatte luta. De är inte bra, Viggen. Nej. Skit och döda dem och gå resa. Vi kan ta dem sen. Men vad är ditt kupp? Där, precis där vid stompen. Ja, men det är bara springa höger. Spring höger runt. Ja. Men de får inte ta bossen. Ja, men det hindrar de mig då. Det är 2 stycken där, Viggen. Det är bara att ta mitt kort istället. Nej, säkert. Ja, det finns en AR där. Är det den nya? Ja, nej. Det är den nya, va? Nej. Kom fort. Ja. Det kom bil. Viggen, hoppa in. Hoppa in! Ja, du är inne. Den smälts. Hoppa in, hoppa in. Nej, jag dör. Jag sitter fast. Hey, Kevin, du måste döda han! Oh my god, han kom mot mig. Vad gjorde du? Jag får ändå, nu får jag springa sen. Alltså, du skulle sett vad jag... Alltså, jag gjorde ingenting, Viggen. Han kör in i mig, jag satt fast och allt möjligt. Men du vet vår bil. Komma, där framför. Ah, skjut. Skjut, massa. De är jättelåga, Kevin. Död. Bakom dig, akta bakom dig! Ja! Dill död. Här, på mig. Han kommer med handskarna mot dig. Ah. Jag shittar dem. Oj, vad ni blir shittade, grabbar. Det kommer till. Bowen är bra med. Är det till här, eller? Ja, jag sköt han här. Jag dubbel bowen. Nu kommer en bil. De har tagit vår, väl? Ja, de är jätteträffade. De är jättelåga. Vi kan komma. Smäll dem nu då. Det är 2 stycken. Kolla, en är höger, en är vänster. Kolla den här bowen. Ah,
77 hit! Nu snodde de våran bil igen. 63 vi! Bilen är sprängd. 24, han hoppar iväg. Det är en kvar, Viggan. Du är solo mot solo. Han här kan ju edita lite. 4. Trackad, död. Polen är okänd. Någon kastar nades på mig. Ja. Han sulade nade mot den. Ja. Den andra polen sprang upp hit alltså. Vi har 14 kills allihopa. Ja, jag kommer till nästa vegan. Nej, under bron är folk. Under bron. Ja. Gå ner uppifrån. Så går jag här underifrån. Han kommer ut andra hållet. Jag ser det. Men lille gubben. Det är två här. De är jättelåga. Knockad. Det är en till nu. Vet du hur man får den? Kolla Kevin, vet du hur man får den? Gamla vapnet igen, den som är någon matat väck. Smälld. Det är en som är close, en uppe. Det är massa som gitarrar här nu. Han dog av fall damage. Det är massa som gitarrar. Hur fan dog han av fall damage här uppe? Knockade han eller fick ja. Han helt? Nej, han dog. Ja, knock. Fråga mig inte hur. Han måste landat här. Och trillat ner på bergskanten då. 44. 77. Knockad. Knockad, död. Är den här på mig nere? Ja, jag kommer. Han körde bilen. Träffar där. De är två. Bilen är låg. Bilen är vad låg. Vad gör du, mannen? Här. 24. Och jag fick en nästa där han tog den. Åh nej. Trackar, 85. Han är 1 HP. Död. Någon zipliner bakom mig. Någon zipliner här bakom mig. Ja. Ja. Det sitter folk i buskarna ju. Jag vet, de kampar överallt. Är död? Jävla match. Har du dödat dem eller? Han gitarrade. Han är här. Man ska inte ha bam, bam! Så är jag. Två vinst allihopa. Fan vad galna skott vi satte den här rundan. Shit man. Wow, okej, då ska vi se allihopa. Bra, bra jävla matcher. Ja. Boom, Diamond. Hur många procent? 30%. YouTube, gilla videon, prenumerera, dra en skön kommentar så ses vi. Hej då! Säg du, Viggan. Hej då, YouTube.